Minst en vecka. Man visste aldrig när man skulle komma hem, för det kunde hända precis vad som helst. Det kunde vara någon vän som ville bli påhälsad eller någonting. Så att vi hade tält och sovsäckar och hela rubbet, hela klabbet och massa mat. Och sen bara åkte vi. Och jag tror att det är där som jag lärde mig att älska att resa och att vara hemma i en väska. Och jag är jättetacksam för det. Tack mamma!
sen, om man då tänker på, pappa var liksom den här som var tvärtom, som ville vara hemma. Som verkligen satt hemma. Läste tidningen, drack kaffe, liksom väckte en på morgonen när man skulle till skolan och var så här hemma och bara trygg. Och var, ah, men nu ska du till skolan och här är frukost och allting så. Och jag har såna fantastiska minnen från när jag var liten, just morgnarna hemma så, på morgnarna med pappa. Och jag är jättetacksam för det, pappa. För att jag har fått lära mig att vara hemma. Och nästa låt skrev jag med tanke på honom, så att den är dedikerad till min pappa. Välkomna fram, hörni! Thank you.
nu.